Ja, Marcus, första målet i AIK-tröjan på seniornivå. Grattis! Tack så mycket. Det var riktigt kul faktiskt, alltså, att få in den här. Så, ja, det var kul. Ja, hur var känslan när du såg pucken gå in i mål? Eller, jag trodde inte att den gick in först, så det var lite overkligt faktiskt. Men det var riktigt skönt alltså, att se den gå in där. Kan du beskriva målet lite kort? Broberg, han bär upp pucken på sidan där och får med sig backen och sen släpar lite efter och lägger han upp den ett snyggt pass och så är det bara direkt nyp där. Så, det var fint faktiskt. En variant kanske? Jo, men det är lite som man har kört på träning. Så det var kul. Vad har du att säga om matchen annars då? 6-1 till oss. Jo, men jag tycker vi följer gameplan helt från början där och de har inte så mycket att komma med. Så men det var egentligen en riktigt bra match alltså. Och du fick spela mycket? Ja, men det tycker jag. Fick spela ganska mycket där och det var kul att få chansen liksom att köra lite. Och vad tar du till dig vid varje byte som du gör? Vad lär du liksom? Ja, man märker ju liksom att alla spelarna är mer rutinerade och liksom positionerar sig bättre än i juniorhockeyn. Så man måste liksom tänka efter och vara mer noggrann med pucken på linjerna. Och så det är väl nog det jag tar med mig från byte till byte egentligen. Och så får du bra feedback också på bänken? Ja, men det tycker jag faktiskt. Alltså man lär någonting varje gång man kommer in liksom, så det är kul. Kommer du sova gott ikväll då? Ja, men det tror jag verkligen. Alltså jag tror jag kommer drömma riktigt, riktigt bra i natt. Alltså.